Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen. Det här är Wreckfest. Och det där är min frisyr. Inte så mycket att tala om. Det är Wreckfest, det är bilar, det är motorer, det är diesel, kanske bensin till och med. Och det är krockar. Otroligt skönt tycker jag. Spel. Ett av de bästa bilspelen som finns just nu. Speciellt på grund av dess damage. Modeller, alltså skademodeller. Så att när man krockar med en bil så är det verkligen som att plåten korrigeras åt fel håll. Det vill säga att den demoleras. Vart ligger jag? Jag ligger fyra. Och det här är någon typ av mud race. Skulle det vara... Åh, den svängen du, lille Bosse Lasse. Den här heter typ... det är karriär. Mud Racers eller något sådär heter den. Och hörru du, Hangman's Joke. Du kan ju skämta om något annat. Fortfarande C-klassbilar, så vi behöver köpa en ny bil snart tror jag. Jag tror vi kommer... Åh, men du, ditt lilla hår. Eat my dust, säger du. Eat... Fan, vad illa det där var då. Digital Chrome. Hörru du, Digital Chrome. Vad säger som att du spins lite... Nej, ditt lilla tur. Eller? Ja. Det är hårt race där. Oh, 20 exp till mig. Tack så jättemycket. Vi har 11 precis framför oss. Digital Chrome. Och så ser vi en rival där. Åh, oh, idiot! Det gick bra. Det gick bra. Save upp det ganska bra. Kevin Kun. Kevin Kun. Kevin Kun. Gällivara. Oh. Jag gillar ju att de har faktiskt så här, mycket så här nix som... Det är möjligt att det skulle kunna vara internetnix liksom. Vi ligger på en 14:e plats här. Det är inte så jättebra. Och bra fart där i den rakan. Behåller ganska mycket fart där. Vi ligger 60 km i timmen. Upp till 70. Kommer vi in i klungan här nu. Ska vi se om vi kan få lite speed. Oj, oj. Där fick vi speed. Spin out, spin out, spin out. 11! Flytt på det! Flytt på det, 11! Fan då! Ligger 15 av 16. Och där var han vinnare. Då ska vi ta 11 här. Det var det största misstaget jag gjorde idag. Det här var... Dålig start. Behöver ny bil. Behöver trimma tratten lite tror jag. Dundrar in leveln igen. Det var en kort bana. Spin out. 100 exp till. Mycket exp. Finsk. Ah, det där var väl inte ett av de bästa racen jag har kört. Jag tror bilen funkar bra. Den kan vara så att vi måste konfom den lite för lera. I don't know. Och det skiljer i hårfärg. Ja, det vet jag. Ja, ja. Exp fick vi. Krediter fick vi. Vi ska se. Hur mycket krediter har vi? 3500. Jag tror det är 5000 till nästa bil. Så att... vi ska se. Tarmac Gravel Dirt. Jag tror vi kör på samma. Den heter Mud Chosen. Men jag har inte märkt så mycket mud. Utan det är mest Dirt Gravel Tarmac. Tarmac är ju asfalt. Gravel grus. Dirt, dirt, jord, heter det. Ja. Let's go! Let's do better job this time, yo! Plattan i mattan och så kör vi igång där. Vi har No Need For You, Kevin Kun, Kabula, The Dane, Levin. Kör bara rakt fram här. Oh. Ja, nästan. Ta den där kurvan bra upp på en femte plats. Vi har Dick Shooter Gällivara framför oss. Trycker till Gällivara lite grann. Eller Gällivara trycker till oss. Dick Shooter är precis framför oss här i sin gula... Jag vet inte vad. Lada. Oj, oj, oj. Det var inte meningen. Men det gick bra ändå. Det var... Jag ser inte vem det var. Ikuto fick smaka lite. Och så kommer vi upp här på en andra plats. Smeker upp där. Handy Chrome, eller vad hette han? Som ligger precis framför oss. Uppe på asfalten här. Gasa på. Rock'n'rulle. Den där kurvan tar vi inte ultimat, men vi klarar oss ganska bra där. Jag gäller bara bakom oss. Hangman's Joke ligger för oss. Se om vi kan ta åka förbi honom. Plattan i mattan rakt fram här. Kanske borde bromsa. Trycker till han lite. Rear-ended. Han tappar väldigt mycket HP på den. Vi kommer upp på en första plats. Lugna ner oss i den kurvan och som plattan i mattan igen. Det känns som ett travlopp där. De heter ju som travhästar. Eller internetnix. Det är ungefär samma sak. Faktiskt.
Final lap, best lap med 10 sekunder. Korta race där. Så det gäller att vara med i varje kurva. Att inte göra bort sig. Sladd där. Åh, vi klarar den. Trevligt. Hade en challenge var 2 varv i ledning. Vi leder med ungefär 1 sekund mot Hangman's Joke. Sen har vi Gällivare på tredje plats och Dick Shooter på en fjärde. Dick Shooter kanske man ska uttala det, jag vet inte. Där är finsk i alla fall. Rocken Rulle. Gud vad nice. Här fick vi en ny camshaft för Rocket och 1000 krediter. I believe. Vi borde ha 4000 då, eller? Om inte reparationerna tar en massa. 4500. Rock'n'roll. 2 race kvar. Folk Heroes heter den här. Och vi kanske ska uppgradera lite då. Vi går till garaget. Go to the garage. Garage. Upgrades. Börjar vi här. Motor. Ingenting. Luftfilter. Ingenting. Kylning. Ingenting. Intake. Luftintag. Bränslesystem. Tändpluggar. Utsprut. Här har vi grejer. Yes, please. Och det gav oss 3 hästkrafter till. Tackar, tackar. Sen har vi då valves. Hade vi... Ja, hallå. Hallå, valves. Där hade vi bäst. Camshaft. Drivaxel. Vad heter det? 5 hästkrafter till. Yes, please. Och sen pistoner har vi här också. Yes, och det är 2 hästkrafter. Så, nu har vi boostat upp oss lite. Event. 148. Är vår bil klassad som. Jag vet inte vad max är faktiskt. Det är fortfarande då klass C på den här bilen. Och det är egentligen näst sämsta klassen. Klass D är den sämsta. Där ingår bland annat skördetröska och gräsklippare. Varför får jag så dålig på oss? Jag vet inte. Är det vad jag ligger totalt kanske? Vi får se. Okej, okay, let's go. Kevin Dunn. Fritpodda. Fritpodda sa. Boostar upp här. Och tar den där kurvan jättedåligt. Varför då? Jo, för vi krockar samtidigt. Och så sitter vi fast. Och så ner till... Och där var flög någon annan tratt. Han lär vi ta i alla fall. 15-14 plats. Här kommer däck. Nära att bli däckare. Det är inte som i GTA där man enkelt kan butta dem så här. Ger upp den. Och hej. Kemised får smaka lite. Oj, vad han åkte in i mig där. Och där får han spin. Elar vi. Uppe då på en 10:e plats. Det är 3 varv. Ah. Följer Kevin Kunn. Bakom oss har vi Gvilks. Nu ska vi ta dutta in i Kevin här. Han bromsar. Och det skulle jag också ha gjort. Jag är likadant igen fast ännu värre. Tappar väldigt mycket positioner. Tappar väldigt mycket fart. Det här var inte bra. Det här var inte bra. Det är katastrof för Team Figgen här. Axar. Han får en liten dutt. Vi åker nästan utanför. Oh, nu gick bromsan åt helvete. Hur ser vi ut där fram egentligen? Kör i actionvinkeln. Ja, vi ser riktigt illa ut. Kevin Zed kommer där. Trycker till oss. Det här var inte ett bra race. Oj, oj, oj. Det värsta är ju då att det är naturen som gjort skada. Eller jag gjort skada på naturen. Det beror på hur man ser. Han tar inte den här kurvan så jättebra. Vi ska se. Kan vi komma upp till Axar som ligger... Är det 10 sekunder före oss? Jag är svårt att tro. Eller jag vet ju att han ligger 10 sekunder. Och så kollar jag inte. Katastrof. Försöker han ta oss här på rakan eller? En liten dörr som jag tar helvete där. Så jag vill likadant igen. Det är vi sist. Från att ligga etta på ett lopp och så sist det här loppet. Det här var inte ultimat. Sist vill vi inte komma. Kemised ska få känna vår vrede tänkte jag nu. Och hej! Bam! Nu gjorde vi... Hur ser vi ut? Jag vill se fram... Åh, jädrar. Vi ser riktigt illa ut. Läcker vätskor från
de flesta tekniska saker här hos oss. Men katastrof. 15 plats. Inte bra. Inte bra någonstans. Usch. Jaja. Nej. Det. Nu får vi rycka upp oss lite, tycker jag. Att köra så där illa. Det. Rosenheim Raceway. Mycket gravel. 38% asfalt. Jaja. Let's go. 16 bilar. 3 varv. Let's go. Crabman 09 har vi med oss här. Som vi trycker bort. Strax. Vi trycker bort oss själva. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Ta mycket stryk där. 8 HP. Nu är det tajt. Upp på femte plats. Akta däcken där. Och även betongen. Levn. Levnar ingen oberörd. Försöka passera honom. No need for you. Här har vi här på en tredje plats. Crabman. Andra plats. Huh. Aj, aj. Kunde gått bra. Jag tänkte att jag skulle ta... De skulle få ta smällen. Lite mer skogsbana, va? Där ja. Så är du i vägen för mig. Där satt jag käppar i mitt eget hjul, så att säga. Dundrar in i han. Blir indundrar. Leven dundrar in i mig så att jag får en rival. Clone där. Blir trattad. Och där kan man också köra tydligen. Det kommer bland annat Meaty Mitchell. Ha! Meaty. Får smaka lite. I want that experience. Vi är nere på 9:e plats. Där är Leven. Åh, skatbarn. Det här är stötdämparna, tror jag, som läcker någon typ av vätska. Flytt på det, Diddle Chrome. Ser vi om vi kan dundra in i Leven lite grann i alla fall. Och rädda så många placeringar vi bara kan. Kommer vi in ganska bra i den där kurvan för att vi får lite mer raksträcka där, tänker jag. Meet i Mitch. Försöker passera de här på högersidan. Där kunde man köra där, ja. Och så... Ah! Det är ju allt åt fanders. Vi är jätteskadade. Försöker gena genom gräset. Hold to reset. Vadå? Ah! Det där är ju så jädra illa. Jag får köra hur jag vill. Vi ligger 15 av 16. Sista varvet. Jag tror inte vi kan ta in någonting. Här kommer Digital Chrome som har förstört massor för mig. Jag förstörde lite för det. Och där gick en växellådan sönder. Oh. Någon kedja i växellådan, tror jag, som gått åt helvete. Står mellan Figgen och Digital Chrome. Vem ska få sista platsen? Figgen försöker allt med sin trasiga bil här. Och... Dundrar in där i Digital Chrome. Som verkar ha fått problem. Han ligger 3 sekunder efter. Och tappar ännu mer. Men det hjälper inte mig. Jag måste köra om alla de här racen sen. För att kunna få de poängen jag behöver för att kunna gå vidare, va. Det här var illa. Och där glömmer jag igen att jag kan köra rakt fram. Icing, bicing, lilla katt. Jag får ont i magen. Fick min bästa tid under racet i alla fall. Alltid något. Men är det tillräckligt? Nej, det är ju inte det. För att jag kör ju så jädra korkat, va? Brrra. 200 spänn. Jaja. Åh, vad det är varmt och svettigt, va? Där fick vi 130 av 400 poäng. Ja. Ja, vi kör väl en till. Var det den jag körde nu, va? Mean Machine Bang Racing. Lawnmower Race har vi där. Det testar vi. Vi testar det. Lawnmower. Varsågod. Kan vi tweaka den här på något sätt? I don't know. Garage. Upgrades. Ah, okej. Okay. Det fanns inget. Let's go. Settle in the dirt. Då är det gräsklippar race då, va?
gräsklipparrace. Och det är så jävla svettigt. Jag är liksom 3 liter vatten på ryggen bara. Bloomfield Speedway Figure 8. Go. Vi måste sluta etta. 3 varv. Tar innerspår. Plockar många här. Vår blåa lilla, vi ligger 3. Hot Raven Snape har vi framför oss. När vi håller innerspåret här så får vi... Och vad du i vägen. Och gräsklippartratten åker. Och det kan ju bli kollisioner där i mitten sen. Väldigt mycket dirtväg. Och där ligger det någon. Oj, oj, det är inte bra. Alltså de här har inte mycket HP, de här bilarna alltså. De är känsliga saker. Det är inte ens bilar. Nej, det är 4 hjul, gaspedal och ratt. Så vi klassar det som bil tycker jag. Där ligger också en stackare. Oj, oj, oj. Många som mår riktigt dåligt. Vilket 2 helt plötsligt. Efter Hot Raven. Försöker zigzacka här mellan sakerna. Aj, aj, där åkte du ut. Hej då. Sorry, mannen. Ligger vi 3 igen. Det här kommer inte gå bra. Vi måste köra om där. Det ligger så mycket bråte på vägen, va? Aj, aj. Där är vi skadade redan. Och winner är Vanone. Jag kör en replay på den där, tycker jag. Det gick snabbt. Många som DNF-ade där. Hur kör jag igen den här då? Want to replay? Here we go again. Points. 100 poäng får vi. Om vi klarar den här. Vroom, vroom. 27 sekunder har vi klarat det på. Men vi måste plocka första platsen. Börjar igen här. Så här, innerspår. Talon Lardner har vi här till höger om oss. Låter också som era häst. Fail. Comrade Shuhov. Vem ligger rätt då? Jens Kaktbrennar. Ah, det är liksom bara plattan i mattan nästan. Det här, det kan sluta illa. Där ligger redan en som är illa. Fortsätt försöka hålla inne barna. Och så får jag den där i ansiktet. Åh, det var den som välte. Gött mos. Hoppas att ingen kommer i sidan på en där. Polerar tiden där med 4 sekunder. Bra jobbat, Figrig. Se om vi kan komma ikapp Jens här. Där är ju något i vägen, va? Jag tror inte det. Det var inte så lätt. Jens Kalkbrenner vinner. 2, bättre än sist. Det tar sig, sa polisen. Nej, där hade vi... back to game. Fan, vi hade ju en restart precis efter där. Hurra! En tredje sista gången nu då. Let's go. 25-2-9-9 har vi vårt rekord på. Kom igen nu, Fikri. Eye of the tiger. Så. Och en tredje plats ganska snabbt. Det var så att jag använder handbromsen för lite. Oj, oj. Där har vi en liten stackars kropp. Remni och Xavier BK som leder av oss. Men jag kommer ju liksom inte ikapp dem, det är ju det. Om vi inte kan göra en liten fuling här. Kan det gå till illa? Aj.
Vi hakade där, tappar mycket tid där mot Xavier som får dra iväg en 2 sekunder. Tror inte jag kommer ikapp på honom nu alltså. Full gas i kurvan. Det är liksom, det här var enda chansen jag hade. Men det går åt Fanders. 3 stycken som battlar om andra platsen. Och där går Xavier BK i mål. Vad säger man? En sista gång. Restart. Yes. Kom igen nu! Du kan smeka det här hela vägen och ta första platsen. Och om det är lite saker i vägen och så vidare, då hjälper ju det här väldigt mycket. Behöver lite krockar här. Gärna här, precis i den där. Oj, oj, illa. Vi är igen som ligger etta. Och så har vi lite... Oj, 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 det var nära kollision där. Xavier har vissa problem. Där var det en som försvann. Vad skönt. Trenmi har tagit över första placeringen. Det är så jädra kort race där. Kan det inte bli krock där? Oh, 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 vad otur jag har. Sista varvet. Ohohoho, den där trend med din lille tratt. Här var det mycket skit i vägen. Tror inte vi kommer i kapten här eller, men det är den närmsta. Kom igen då, krocka då. Ah. YOLO! Oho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 h
Glöm inte att prenumerera. Glöm inte heller att kommentera. Åh, vad skönt det där var. Tack så jättemycket för att du har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Woo! Hej då!